Vid Västra kajen i Jönköping har arkeologer från Jönköpings läns museum haft möjlighet att genomföra en utgrävning både innanför och utanför Jönköpings slotts strandmur. Nere på strandbrinken, öster om slottets kurtinmur, ner mot Munksjön, har arkeologerna påträffat flera timmerstockar. En del av stockarna ligger ner, andra har varit nedkörda i marken som pålar, och en del av pålarna bildar långa rader. De olika träanläggningarna är inte nödvändigtvis samtida med varandra, utan representerar snarare flera århundradens användning av strandzonen. De flesta trästockarna kan till och med vara betydligt äldre än själva muren. Särskilt intresserade är arkeologerna av de liggande timmerstockarna, då de bildar en strandterrassering, eller kaj om man så vill, som förmodligen är medeltida. Här ser vi angöringen till en brygga. På medeltiden låg det ett franciskanerkloster här, som senare byggdes om till slott av Gustav Vasa på 1500-talet. Så om timret är äldre än 1500-tal, så är det rester av klostrets kaj man nu har påträffat. För att ta reda på hur gamla timmerstockarna är har arkeologerna sågat ut bitar ur dem för dendrokronologidatering. Vid den typen av datering räknar man trädets årsringar. Förhoppningsvis kan man då bestämma exakt år då trädet fälldes. En sådan dateringsmetod underlättas förstås av att träet är så välbevarat som det är på den här utgrävningen.